Mitt första tips är att du verkligen ska jobba med din teknik från början så du har en bra grundteknik. Tips två är att du gäller faktiskt att träna, men kanske också träna väldigt smart och inte för mycket men inte för lite heller, utan så att du verkligen utvecklas. Och tips tre är att ha roligt. Det ska vara roligt att gå till träningarna för då kommer det bli så mycket lättare att lägga ner den tiden som krävs. Så ha kul!